With the first overall pick in the inaugural Professional Women's Hockey League draft. Playing in a professional league for the first time in our life, and I think that says it all. They're big, they're strong, and they deserve to play hockey the way they are right now. They were just told moments ago that they have set a world record for attendance for a professional women's hockey game. She's coming in close, she's looking around, she shoots, she scores! Hejsan, hejsan, hallå, hallå. Varmt välkomna till dagens avsnitt av podden som heter Vadå? She shoots, she scores. En podcast om PWHL. Bra. Snyggt. Vi har repat det här så många gånger. Ja. Exakt. Och ChatGPT, de kommer med klockrena rim varenda gång, kan man säga. Så det är inte din egna rim? Nej, det är ChatGPT, AI. Men så är det, vi är en modern värld och det gäller att hålla sig uppdaterad och vara med i det nya som sker i samhället helt enkelt. Mm. Men nog om det. Vad gör vi? Hur är läget? Det är bra. Haft en väldigt lugn helg. Det är ju tisdag vi spelar in det här. Till skillnad från kanske er två. Tänker att jag inte gjort så mycket, men ni kan väl berätta om ni vill. Ja, Victor, hur mår du? Eller kroppen? Ja, nej, kroppen har varit starkare. Ja. Ganska urvattnad som så. Men man har ju kvar tankeverksamheten förhoppningsvis. Jag och Victor var ju uppe i Sälen och Mora helgen och åkte upp ett spår. Vasaloppet, 90 kilometer på skidor. Och det känns idag, kan jag säga. Det är 2 dagar sedan och det känns som att man har varit ute och festat i en hel helg för man är bakis. När vi kom efter så var du inte jättepigg, kan vi inte säga. Nej, och jag är inte jättepigg nu heller. Men du känns piggare nu än du var innan, så det är bra. Vad bra. Fyll på med lite energi. Exakt. Så att vi har alltid energi och tid för att prata hockey. Exakt. Ja. Och det ska bli rätt skönt att göra det en timme nu, tänker jag, med er två. Så vad har vi på agendan idag, Amanda? Jo, men idag ska vi gå igenom alla 6 lagen lite om en snabbt så man får en liten uppfattning. För att vi har väl på alla 3 tänkt att hur ska man egentligen välja vilket lag man ska hålla på i den här ligan? För att allt är ju så nytt. Så vi ska gå igenom det. Vi ska gå igenom om en sagt lite vad de borde heta, vilka som spelar där och lite sånt. Och sen så har vi också även med oss en gäst idag i Bostons toppspelare Alina Müller som kommer berätta lite mer om hur det är att spela i PWHL. Vad tycker vi om att ha med henne i podden då? Väldigt stort. Ja. Vi hörde av oss till många spelare och hon var ju den som hörde av sig tillbaka. Jag vaknade imorgon och fick ett DM och jag var väl rätt så chockad, ska jag vara helt ärlig med att säga att just hon svarade. Så det ska bli jättekul att få ha med henne. Ja, nej, men och det var ju stort att ha med Kenzie Lalone här om veckan. Men såklart, det är något extra när det kommer till de aktiva. Och just Alina Müller är ju ett av de absolut största namnen vi har i den här ligan. Så det är väldigt mäktigt att få in henne här. Ja, vad har vi på henne då? Vad är det som gör henne så stor? Jag kommer gå in på det mer sen. Men, Ja, men bara vissa yngsta medaljören i OS någonsin. Topp 3 draften och mycket, mycket mer. Men jag tänker vi tar det med sen. Absolut. Men ska vi börja gå igenom lagen? Ja. Och Victor, vill du dra igång med ditt första? Precis, ja, men vi kommer ju turas om lite grann och redogöra för de 6 lagen som utgör de första i PWHL. Och tänkte vi börja på norra halvan av landsgränsen med de kanadensiska. Och kommer börja med att introducera Montreal. Och med reservation för fransk-kanadensiskt uttal som jag inte kommer att bjuda på. Kan försöka. Och vill man då heja på ett lag som går bra så är ju Montreal ett hett alternativ. Leder ju tabellen och var ju också en av förhandsfavoriterna innan säsongen drog igång. Och mycket av det baseras ju på att man signade Marie-Philippe Paulin och även världens bästa målvakt René Despienne. Där tror jag faktiskt att jag lyckades ganska bra. Och följde upp det med en väldigt stark draft också. Och de har ju verkligen levt upp till förväntningarna också. Har visat sig vara ett väldigt tufft lag att möta. Och leva upp till favoritskapet så här i inledningen av säsongen.
Vad vill ni veta om Montreal? Ja, men du nämnde ju, vad heter hon? Desbien. Ja. Desbien. Jag är nyfiken på deras andra målvakt. Julie. Ja, precis. Och personligen så ska jag väl säga då att jag har ju lite invändningar mot just henne. Just med att hon spelar med nummer 20 på ryggen. Ja, du har varit väldigt tydlig med att du är inte supernöjd med hennes nummerval. Nej, precis. Och det kommer jag vara rätt fram med att säga. Vi kommer ju prata om det lite mer ingående generellt i podden också. Att när det kommer till lagidrott så gillar man ju liksom rivalitet och att ha någonting, att vara investerad i någonting, att ha någonting att följa. Det är svårt att sitta som Rob Lowe och bara ha en NFL-keps på sig för att man gillar ligan, utan det är ju spelare och lag som man fastnar för. Så att sådana invändningar som kritik mot tröjnummer, det ska också lyftas fram. Men det är väl hon som har tagit lite första spaden i Montreal också, va? Ja, men det är väldigt intressant just att och det går att ha en bredare diskussion kanske i senare avsnitt om att det är väldigt många målvakter som har otroligt bra siffror. Så att, att slå undan DSBN från den rollen är ju också en nyckel till att de har gått så bra. Hur har säsongen varit för dem då, hittills? Ja, men de har ju varit, det har inte alltid varit så många mål i deras matcher, utan de liksom bryter ner motståndarna tills de inte orkar längre. Och sen med det sagt så tycker jag inte det har varit tråkiga matcher de har varit inblandade i heller, utan en väldigt effektiv hockey skulle jag säga att de spelar. Och ja, det syns ju i tabellen också. Ja, men varför ska man hålla på Montreal då? Som sagt, det tilltalar kanske inte mig personligen, men ska man hoppa på en bandwagon som det heter, att följa ett lag, så Montreal går starkt. Har kanske världens bästa hockeyspelare i laget som kapten. Och gillar man att se sitt lag vinna så ska man hålla på Montreal. Men också att det är ett verkligt hockeycentrum, hockeymecka. Tillsammans med Ottawa och Kingston i Ontario så är det en av de platser där det liksom verkliga byggstenarna för dem hockeyn börjades för ungefär 100 år sedan. Så att det är en anrik plats. Du har ju också varit ganska ett stort fan av deras tröja ju. Ja, precis. Vi har ju bestämt att vi ska försöka klura ut lite egna namn eftersom att de inte heter någonting än. Och har du hittat någonting bra som Montreal skulle kunna heta? Jag känner starkare för mitt namnförslag för Minnesota som jag också ska redogöra för senare i avsnittet. Men jag känner mig trygg. Eller jag ska säga att mitt namnförslag till Montreal kommer riva upp känslor. Det kommer det göra. Är det Montreal Quebec eller? Nej, inte kontroversiellt så. Kanske inte för Quebec-borna, men andra kanadensare. Vad är det? Ja, mitt namnförslag är Montreal Maples. Vi har ju Maple Leafs i grannprovinsen men det är faktiskt så att i Quebec så produceras 85% av all lönnsida. Så att det är dags att ta tillbaka det epitetet. Från vad tänker du för logga till det där då i så fall? Det är ju ganska självklart med ett lönnlöv. Och det går ju att göra på många olika sätt. Det behöver inte vara en kopia på Kanadas flagga. Nej. Så. Nej. Men det är ingen sirapflaska eller sådär i loggan liksom, utan det ska vara lövet ändå. Nej, precis. Det kan kanske gott att säkra något bra sponsoravtal där. Ha en särskild flaska på tröjan. Jag gillar namnet. Ja, jag tycker också det. Ja. Eller folk kommer ju bli svinlacka såklart, men det är väl kul att det händer lite saker. Jag tänker så att, nu ska inte jag dissa Toronto för mycket, men de ser sig själva som kanske Kanadas hockeyhuvudstad. Och på ett sätt, de är det. De heter så i hockeyn, men att få liksom, the Maple Leaf över hela Kanada och också då i Montreal, jag tycker att det låter väldigt bra. Ja, precis. Och vi vet ju vart dina sympatier ligger. Ja, eller inte kanske. Så gärna bort från Toronto. Precis. Så Montreal, I agree.
Ja, jag förväntade mig större protester här, men det kanske kommer från lyssnarna istället. Ja, precis. Ska du segway Se över oss som nu då? se vad min pappa som jag kan nästan också säga. Ja, Han kanske har något att säga. precis. Men vi rör väl oss västerut. Eller? Ja, precis. När vi ändå snackar om Toronto så ska jag ta mitt första lag, mitt kanadensiska lag som är Toronto, eller PWHL Toronto som de heter just nu. Toronto gick ju in i den här säsongen som pangfavoriter kan man ju säga. De roffade åt sig i princip varenda kanadensisk landslagsspelare som finns. Jag kollade och just nu så har de bara kanadensiska spelare förutom 2 som är amerikanare. Och jag tror 7 av spelarna som de har ju var med och spelade VM så sent som förra året tillsammans. Och deras general manager och coach har varit med och vunnit VM-guld 2 gånger och OS-guld de senaste 3 åren. Så det är verkligen Team Canada som de har skapat här då, kan man säga. Och det har varit hype i stan också. Säsongsbiljetterna är slut. Helt och hållet. Sen kanske det kan ha lite att göra med att de spelar i Mathematic Athletic Center som bara tar drygt 3000 invånare. Eller 3000, tar in 3000 åskådare. Men det är i alla fall superhype i Toronto. Det de gjorde var ju att de signade ju liksom storspelarna. De kom överens med Sarah Nurse att hon skulle komma hem till Toronto och spela för dem. Hon gick till och med ner lite grann i lön för att liksom verkligen säkerställa att de kunde spela i Toronto, att de skulle välja henne. Och så plockade de även in Blair Turnbull som ju har ett av ligans bästa namn i mitt tycke, som är en väldigt stark tvåvägscenter. Och de signade även de signade ju Renata Fast, en back där också, så att de gick verkligen på Kanadas storstjärna direkt. Men de fick ändå lite så här, har de verkligen stjärnglansen som krävs? Och många tänkte väl att de var ett ganska robust lag, men att de kanske inte skulle ha de här stjärnorna. Och det visade sig ju sen också i starten att de gick ju ganska trögt. Det gick inte alls så starkt som alla kanske förväntade sig. Fram till för några veckor sedan bara, då den här vändningen som du pratade om kom. Och dels så började ju Natalie Spooner som är en av stjärnorna har ju alltid varit riktigt bra, men hon steppade upp ytterligare. Fått många mål från hennes klubba senaste. Hon leder ju liksom målligan just nu och ligger väl en 2 i poängligan tror jag. Och jag såg att The Hockey News gjorde någon liten vi är ju drygt halvvägs genom säsongen och de gjorde en liten sån halftime award. Och då hade de henne som MVP. Och hon är ju en riktig power forward eller center då. Nu har de ju vunnit 5 matcher i rad och har ju klättrat upp till 3 i tabellen. Men det är på väg uppåt. Och sen har de även fått in Kirsten, eller de har ju alltid haft, men Kirsten Campbell i mål. Som var väl också lite anledning till att de gick så svagt i början, men nu har de verkligen klättrat upp och storspelat och har släppt in 1 mål på de senaste 5 matcherna. Eller 5 mål de senaste 5 matcherna, så 1 mål per match då, liksom. Så det är verkligen en stor anledning till att de har vänt det här. Jag noterade också en intervju här när tränaren fick talas vid att de spelar något slags slutspelshockey redan nu. Att det är det de har haft som mål, att de ska vara liksom byggda för slutspel. Men då handlar det om att ta sig dit också. Ja, precis. Och då har just att mest värdefulla spelare att Spooner liksom hållit dem flytande i väntan på att bitarna ska falla på plats. Och något som är noterbart är ju också att alla trodde att de skulle vara starka direkt i säsongstarten för att de har så många av de kanadensiska toppspelarna. Men så var det tvärtom istället. De hittade ingen kemi överhuvudtaget i början. Och sen nu har de hittat det och jag tror att de kommer gå jäkligt starkt hela vägen. Sen hur långt det går det ska jag avslöja lite senare. Men om vi pratar bandwagon så man ska hålla på Toronto. Kan du övertala mig? Jag ser du några anledningar till varför man skulle hålla på Toronto? Men att det är väldigt många kanadensiska landslagsspelarna. Ja, men som svensk, vad är det oss då? Det är ditt jobb att övertala folk. Nej, men jag tror att en anledning är ju också samma anledning till varför så många håller på Toronto Maple Leafs. Det är ju att dels som håller till i en av de största liksom, hockeystäderna i hela världen. Median där är ju helt galen och det är otroligt lätt att liksom samla in information om laget och få information om laget.
Nu är inte jag någon super Maple Leaf sympatisatör. För att liksom säga om så jag håller inte på Toronto jättemycket, men ändå ett lag som jag kollar lite extra på. Det är just för att man kan få ut så sjukt mycket information därifrån. Bevakningen är på en annan nivå. Liksom. Ja, men precis. Så att om man vill hålla på ett lag och verkligen kunna hålla sig uppdaterad så tror jag att Toronto är ett perfekt alternativ. Men sen har vi ju det här med lagnamnet också. Och i den här lilla, vi pratade om det med Kenzie förra veckan, då kom det ut en lista på lite namn som hade reggats in. Och då var ju Toronto Torch, de skulle heta. Sådär eller? Ja. Jag vet inte. Du har ju också varit väldigt nöjd med dina namn. Ja, precis. Så jag är faktiskt väldigt intresserad att höra vad du kommer fram till. Ja, till Toronto så gick jag lite den traditionella vägen. Och gick in och bara googlade, ni vet, landskapsdjur, bla bla, fast för provinsen i Kanada. Och hittade, de hade någon tråkig fågel som landskapsdjur och sådär. Men så hittade jag deras växt som är en trillium. Som en vit blomma med lite grönt blad och lite gult i mitten. Så att jag har helt enkelt valt att döpa dem till Toronto Trilliums. Och jag har också tagit mig friheten att skissa på lite loggor och lite dresser. Så ni kan få kolla här och se lite vad ni tycker. Ja, men jag gillar. Det är, för våra lyssnare kan jag säga att det är lite Minnesota North Stars-vibbar på färgtemat. Och jag har tänkt som så att Toronto har ju en väldigt klassisk dress och en väldigt enkel logga. Och jag har gjort också en väldigt klassisk dress och många älskar den här North Stars dressen. Så att jag tycker att den ska först komma tillbaka lite grann. Liksom, men den känns lite så här gammaldags. Ja, och det är liksom Toronto, det ska vara klassiskt bara. Och loggan är också väldigt enkel. Om ni som lyssnar ser ju inte det här såklart, men ni får gå in och kolla på YouTube så lägger vi upp en liten bild. Men det clashar ju ordentligt med deras färger som de har nu då istället. Ja. Men som sagt, du kan ju sälja in dig själv som art director här. Ja, jag har ju löst det. Ja. Torch, bort med det och in med det här istället. Jag tror att det här blir skitbra. Det var skicka ett DM till dem. Ja, verkligen. Så är löst. Frågan är då till Manda, alltså den här loggan och färgtemat, gör det att du liksom värmer upp inför möjligheten att hålla på Toronto? Skulle du kunna ha en sån här tröja hemma? Det tar emot, men ja. Alltså, ja, du ser. Kul, tack. Men det är också om ni gärna, det får gärna stå nurse på där bak. Ja. Inget annat, eller vadå? Jo, men jag gillar, men det är en av mina favoritspelare. Så det hjälper ju att det är just nurse. Ja, vad kul. Men jag tycker den är jättefin. Ja, men bra. Nej, men så det var det jag hade att säga om Toronto. Så Amanda, vill du köra vidare med det sista kanadensiska laget? Yes, och då har vi ju Ottawa kvar. Som riktigt kanadensik kommer jag säga Ottawa. Med en extrem dialekt. Ja, du får göra, du är från Kanada så att det är ju helt rätt. Men ni hade ju 2 starka kanadensiska lag. Det här var inte ett lag som många trodde på inför säsongen. Det fanns väldigt många frågetecken. Som vem är stora stjärnan? Det finns inget så här wow-namn i det här laget. Också vem kommer leda offensiven? De hade ingen offensiv spelare som vem ska göra målen? Det var en stor fråga. Dock hade de både djup i både offensiven och defensiven, vilket var deras fördel. Men det har inte gått jättebra för dem. Nej. Just nu så ligger de sist i tabellen med endast 13 poäng på 12 matcher. Och faktiskt bara 3 vinster av de här 12 matcherna. Det som har hjälpt dem, det är ju att de har 4 övertidsförluster. Så de har fått med sig lite poäng där i alla fall. Så det har ju fått upp poängen en aning i alla fall. Men innan draften så var det den här free agency-perioden. Och då så signade de Emily Clark, Brian Jenner och målvakten som du älskar hennes namn, har du sagt? Ja, just det. Vad heter hon? Jag har glömt bort det. Chimichurri typ. Mashmeyer, just det. Exakt. Så det var deras 3 free agency drafter. Och sen så, eller free agency signings. Sen i draften så var det ingen så här wow-namn kände jag när jag kollade igenom. Men det, så. Ja, de har väl byggt långsiktigt är väl Exakt. strategin man får. Och sagt, det är en ny liga, men det handlar inte om att bara vinna här och nu. Så att de har väl satsat på potential med sina draftval. Ja, och det är ju ett väldigt bra. Ja, men jag tycker man har noterat det också att det är väldigt många som har verkligen spetsat till ordentligt med de här storstjärnorna som finns. Men det som är synonymt med många av dem är att de är ju en bit över 30 och
ja visst det är ju gött att vinna nu men om man drar lite jämförelse till NHL kanske man tänker hur till exempel Vegas Golden Knight byggde sitt lag och Seattle Kraken byggde sitt lag. Ja, Att Vegas var så att vi ska vinna första året. Seattle Kraken var vi bygger ett lag förhoppningsvis typ första året men att man bygger med längden och det är väl lite det. Samma princip som Ottawa har gjort. Men ja, så går inte jättebra för dem. Men varför man ändå ska vara ett fan av dem det är ju att alltså vara lite originell. Det känns som att många kanske inte har dem som fans just för att det går lite dåligt för dem. Men alltså bli ett fan nu och sen så om 5 månader börjar gå bra för dem då. Ja, alla älskar väl en underdog också tänker jag. Exakt, ja, men det har jag också skrivit. Ja. Det står här, vem gillar inte underdogs? Ja. Så det är ju också en sån sak att ja men why not? Ja. Precis. Ja, det tilltalar mig i alla fall att kunna säga vad var det jag sa. Liksom. Ja, exakt. Ja. Ni kommer till tåget nu när Ottawa vinner 2032. Då sitter jag där och vad var det jag sa? Sen är väl också någonting som är väldigt älskvärt. Det kanske du kommit upp nu också men att de har väl flest utländska spelare i laget också. Jag vet inte hur många de har men de har ju en hel del. Nej men de har ju 5 utländska spelare och som du sa ligans yngsta spelare. Kan Shiga. Yes, som är född 2001 så det är ju sagt ligans yngsta. Så det är väl lite om dem. Och sen då om det kommer till namn så... Du kämpar en hel dag med att ta fram ja, jag har tänkt jättelänge på det här. Ja, det är bra. Alltså jag kanske inte är jättenöjd med mitt men det var så långt jag kom. Men, och det finns ju ett lag faktiskt som heter här i NHL. Men jag känner att nu skiljer vi på PWHL och NHL. Och tar det så klassiskt som Ottawa Capitals. Jag förstår det. Är ändå huvudstaden. att det var dit du var på väg. Exakt. När du började bolla upp där. Ja, men det är ju ett fullt ett viable alternativ. Nu ska jag sluta inkorporera massa engelska ord här. Nej, men vad har du för relationer till huvudstaden annars? Liksom? Inte mycket ska jag säga. Jag är ju västkustare då och det här ligger ju på östkusten så jag faktiskt aldrig varit där. Jag har flygit över det men det är så långt jag har kommit till Ottawa. Men många glömmer väl att Ottawa är Kanadas huvudstad. Många tror att det är Toronto eller Vancouver typ. Så det ser lite som en PR-kupp, chans till en PR-kupp här att sätta Ottawa som huvudstad på kartan. Ja, så jag tänker att då gör man det i hockeysammanhang och kanske det blir att kanske folk faktiskt läser att det är huvudstaden. Ja. Du känns inte jättenöjd. Nej, men jag tycker att om man ska gå till NHL tycker jag att Washington Capitals är ett otroligt tråkigt namn. Väldigt fantasilöst. Inte för att basha din fantasi överhuvudtaget, men vi får se. Det kanske, om du ställer in det lite mer så framtiden får... Jag ska väl göra en logga så du får se loggan. Ja, precis. Den där hänger på mycket jag tycker det funkar bra liksom, just som en påminnelse om att det är Ottawa som är huvudstaden. Och just DC förknippar man ju liksom med många ikoniska landmärken. Men Ottawa kan man inte så mycket om. Som sagt, det är andra kanadensiska städer som ligger närmare till hans. Så att, nej, men jag tycker det funkar bra. Ja. Men det var ju de 3 kanadensiska lagen. Så ska vi gå över på de amerikanska. Yes, jänkarna. Yes. Vill du köra ditt första, Viktor? Ja, vi börjar väl i Midwest som det heter. Minnesota. Också ett av de tippade topplagen, åtminstone. När jag och mina statistikkompisar sitter och gnuggar. Många av de här analytikerna som kör tusentals simuleringar hade ju Montreal och Minnesota högst upp. Och precis som Montreal så har ju de levt upp till förväntningarna så här i inledande säsongen. Förvisso inkasserat någon förlust här på slutet. Men signade Kendall Coyne-Schofield bland annat innan draften och fick ju sedan också första valet i draften. Vi pratade lite grann om Taylor Heisey i förra veckans avsnitt som nu tyvärr är på skadelistan. Men Coyne-Schofield är ju en verklig legendar hon också. Och som vi också var inne på lite grann att hon var ju verkligen drivande i förhandlingarna här från spelarfackets sida och det samtidigt som hon då var i slutskedet av sin egen graviditet. Så att otrolig ikon på alla sätt och vis och just med lagbygget så har de ju prickat väldigt bra men en bonus eller det har ju också varit någonstans en strategi är ju att de har väldigt många
hemmaspelare. De har väldigt många spelare från sin egen delstat. Och det är ju på ett sätt logiskt, för att det är den delstat i USA som har flest aktiva registrerade damspelare. Just att smeknamnet The State of Hockey passar väldigt bra in även på damsidan. Så det tycker jag också är en bandwagon-faktor att ta hänsyn till, att det här är verkligen ett lag som har uppbackning av sin spelort, och spelar ju också en fullstor arena, Excel Energy Center, som huserar Wild också. Och de blev ju av med publikrekordet här då, ganska nyligen, men har fortfarande det högsta publiksnittet på strax under 8000 åskådare per match. Så att det är ett otroligt roligt lag att följa, och som sagt lär gå ganska långt den här säsongen. Sen något jag tycker är kul, vi alla följer ju NHL också, men just att GMs och tränare kan ju vara de tråkigaste människorna på världen. De gör allting för att liksom kontrollera tillställningen, och det ska vara så få mål som möjligt och allt ska vara liksom utstuderat. Men att här har vi åtminstone en GM som vågade göra saker. Så att Minnesota var ju involverat i den första riktiga blockbuster-traden här. Så att det gillar vi också med Minnesota. Ja, som sagt, ni hör ju tystnaden. Alltså det är inga mothugg alls. Jag försöker bara göra invändningar, men då tänker jag allting jag har skrivit ner här, så det är omöjligt. Ja. Har du någon namn på dem då? Ja, men det har vi. Och du berättade med Toronto, Ludvig, att du var inne på någon så här, lite trötta landskapsdjur och dylikt. För Minnesota har ju också en state bird. Nej, tog du fågeln? Och, det måste vara en bra fågel annars. Ja, det här är ju en fågel. Minnesota är förvisso känt för sina örnar också, vilket är en mycket enklare fågel att göra en tuff logga av. Ja. Men mitt lag är Minnesota Loons. Nej, det var den fågeln som Toronto också hade. Ja, de har samma. Ja, de ligger där vid de stora sjöarna. Ja, precis. Det är för larvet. Fast ändå lite kul om man kan göra en... Ska det vara en arg loon, eller vad tänker vi? Ja, men det är så att det är ett väldigt ikoniskt läte. Och det är, lom har vi ju också en svensk motsvarighet. Alltså att... Det är ju ett läte, nu ska inte bli en ornitologipodd, men att en av världens mest använda filmljudeffekter är det här lite kusliga lätet som de har. Har du den i stämbanden? Jag tänker inte ge mig på den. Nej, okay. Men och det jag tycker passar in också bra på att det är en hockeytokig delstat, och liksom loon kan vara en slang för lunatic, att de älskar sin hockey i Minnesota. Så att jag känner starkt för det namnet faktiskt. Ja, men jag köper den då. Jag tycker det var bra. Du sålde in det bra. Ja. Precis. Och kan man vara flexibel med färgtemat och så också. Jag gillar som sagt Minnesotas tröjor också. Ja, men jag tycker de ska hålla kvar vid det lilla. Kanske göra det lite ljusare. Det är lite mörkt nu kan jag tycka. Men, de får kolla på vår inredning här i poddstudion. Ja, jag såg någon intervju med Taylor Hasey, och hon gillade ju också att de hade lila. Hon tyckte de skulle heta Purple Rain. Men det är ju... Prince är ju född i Minnesota. Ja, okej. Ja, då så. Men precis, det var ju lite trubbel där med rättigheter och grejer att heta just Purple Rain. Men det var det hon tyckte i alla fall. Men göra en lila loon kanske inte heller skulle vara helt dumt. Nej. Som sagt, det är svårt att få den att se arg och liksom, skrämmande ut kanske, som man vill med det. Det är ju väldigt många sportlag som har just hämtat inspiration från djurriket. Men någon som är mer talangfull än jag kan väl få den uppgiften. Ja, absolut. Ja, men sagt, det är väl det lag som ligger längst västerut i Original Six här. Så att vi skulle röra oss inåt landet igen. Ja, vi ska till östkusten, till New York. Eller New York. New York. Som är mitt amerikanska lag. Och det här laget, det var inte så jättemånga som gick igång på New York inför utav experterna. Det var många som kallade dem att de var väldigt toppstarka bara, men att det inte skulle hända så mycket utöver där då. Men vissa var ändå så här, men de kan flyga lite under radarn och kanske göra någonting bra. Men nu ska jag inte gå händelserna i förväg, men de har väl varit lite under indelningen här i alla fall.
Nej, men de ville gå in och försöka skapa ett väldigt ändå balanserat lag med ett starkt centerdjup och med en stark defensiv. Så de signade Abby Rock som andra center och Alex Carpenter som första center. Som ju är USAs liksom 2 toppcentrar i landslaget. Och sen plockade de även in Micah Sandy Hart som back som de signade direkt. Och i draften plockade de upp Ella Shelton i första rundan som en stabil back för att liksom styrka backsidan ytterligare. Så de är ju väldigt starka i mitten och defensivt med de toppnamnen. Och det som var kul var att de väntade till sjätte rundan med att plocka in målvakter. Och de plockade in Corinne Schröder och Abby Levi. Som ändå har varit en helt okej målvaktstandem. Och Schröder har ju ändå chockat de flesta och ligger väldigt upp i all statistik och sånt. Så där har de ändå lyckats bra. Men det är väl just det där att de har varit väldigt toppstarka och deras stjärnor har varit väldigt bra. Carpenter leder ju poängligan till exempel. Men det är väl också lite det som har skett, att det händer inte så mycket annat runt omkring där, och de ligger där liksom lite längre ner i tabellen och hittar väl inget pangspel riktigt. Tror du det påverkar att deras huvudsakliga hemmaarena faktiskt inte ligger i hemmadelstaten? Jag tror inte att det kanske är själva anledningen, men det är ju ändå falsk marknadsföring. Störigt. Ja, precis. Men just att om man ska skapa en hype någonstans och få med sig liksom, det är en enorm marknad då, som precis ändå huserar otroligt många idrottslag. Och liksom, det finns ju underlag för att skapa en publikbas. Men då ligger man där man ligger. Även om den spelplatsen då på fel sida gränsen i Connecticut, även den liksom har ju hockeyanor. Ja, sen det blir lite utspritt också, för de spelar ju dels i Connecticut, sen har de ju även spelat några matcher i UBS Arena som är Islanders hemmaarena, och det är ju fränt, men det blir också hitta en arena. Det blir ingen bas för dem. Nej, precis. Nej. Hitta en arena i New York som faktiskt går att använda och husera i. Sen tror jag väl inte att det är kanske anledningen till att de har gått lite svajigt, men vi kommer komma in mer på varför man ska hålla på dem, men det kan ju verkligen vara en grej att inte hålla på dem, för att man vill hålla på ett lag som man vet vart de befinner sig någonstans, och inte att de ska hålla på och vara osäkra på, eller inte riktigt veta var de står någonstans. Nej, men de har ju också en av 2 svenskar i sitt lag, Johanna Fällman, som tog sig in via deras training camp. Hon har ju ingen jätteframstående roll, hon har inte gjort några poäng och sådär, men hon spelar ändå varenda match och har en bra breddroll i laget, om man kan kalla det så. Så det är ju en anledning till att hålla på dem. Sen såg jag också en artikel i The Athletic som de hade också en liten sån varför man ska hålla på New York, och då plockade de fram Abby Rock, att hon är den bästa trash-talken i ligan. Och de hade gjort någon poll på deras hemsida, och där alla spelare fick säga vilka de störde sig mest på isen. Och då fick Abby Rock 88% av rösterna utav de andra spelarna. Så det är överlägsen stil. Ja, precis. Så det är ju kul att ha en sån i sitt lag, för man hatar ju att ha sådana spelare i ett annat lag, så det är också en bra anledning. Men sen är det också lite så här, jag vet inte, att de inte riktigt håller hem i New York, det stör mig lite grann alltså. Ja, men det är imponerande också just med Carpenter, så leder poängligan. Det går också att säga något mer om det, men det är ju ingen som riktigt har sprungit iväg med den titeln, att det har varit väldigt jämnt fördelat på alla lagen. Det var 15 poäng här efter halva säsongen, så strax över 1 poäng per match i snitt. Så att, och sen också just vi kommer prata spelare som kanske inte producerar som man förväntar också, att det är bredden är väldigt tydlig också, att det fördelar sig jämnt på många lag. Men det är så gör ligan oerhört intressant att följa, så att det är många kedjor som kan producera. Och när du då ska sälja in New York, så kanske inte det är så sexigt att liksom peka på balansen, att det är jämnt strukturerat över hela truppen, men sagt, det börjar ju ta form. Ja, precis. Och det är ju som alla sagt, det största utmaningen kommer ju vara att hinna spela ihop sig. Och de har väldigt många lag som skulle kunna vara tänkbara wildcards för framtiden. Så hade de överträffat sig själva istället för att spela på sin liksom, potential, så hade de kunnat överraska väldigt många, tror jag. Men de har inte riktigt hittat den gnistan som vissa andra lag har gjort, vilket gör att jag
jag tror nog inte att de kommer repa sig och liksom klättra allt för mycket, men vi får väl se. Har du något namn till det här laget då? Ja, de är ju tänkt att heta New York Sounders enligt den här listan som skickades in. Nej, tycker jag inte jag heller är jättekul. Utan jag har väl gått lite... Om Toronto var mer traditionellt så är det här lite mer futuristiskt. Och när ni tänker på New York, vad tänker ni på då? Oj. Vad är det första som... Ja, men för mig är det liksom synonymt med metropol. Liksom, eller det här... Jag tänker också på gamla fotbollslag eller när riktig fotboll kom till USA. Och det är liksom det här gamla laget som Pelé lirar i också. Metropolitan. Så, ja. Det första som står med det är ju The Big Apple. Ja, det var jag inne på också. Jag ska köra Apples, men det känns också lite för klyschigt. Och jag vill gå på det här lite mer futuristiska, fast ändå traditionella. Och jag tänker på King Kong. Eller? Ja, och vad var King Kong för någonting? Ett monster. Ja, väldigt tuffa frågor. Men det är lite payback till dig, Victor, från förra podden. Ja, jag står helt handfallen. Ja, nej, men när King Kong kom till New York så skulle alla komma och kolla på det 8:e underverket. Så jag har alltså döpt dem till New York Wonders. Det låter lite grann som Sounders nästan, fast bättre. Exakt, ja. Och det fanns ju också en hockeybok när jag var liten som var skriven av Gunnar Nordström, tror jag det var, som handlade om Seattle Wonders. Och sen dess har jag alltid undrat vart är de här Wonders någonstans. Så nu finns ju möjligheten att kunna komma in i PWHL som New York Wonders. Och jag har ju också gjort en liten grafisk profil här så någon kan sno rakt av om de vill det. Jag har ju sagt att jag gillar deras färger. De får inte sno den, de får köpa den av dig. Köpa, absolut. Så vi har det. Ja, det är bra. Record. Men jag spacade till den lite grann. Ja. Så har liksom kört samma, eller ni kan väl förklara vad ni ser för någonting? Väldigt mycket färg. Ja, precis. Det påminner lite om den här speciella Panthers-tröjan som kom i fjol. För referens. Lite samma. Vad tycker ni om loggan då? Den är jättecool. Jag har ju snott lite från internet, kan jag ändå säga. Men, tycker den funkar. Det är King Kong med någon slags silhuett av New York i bakgrunden. Det är verkligen så här dina färger, känns det som. Mycket färg. Ja, men lite futuristiskt och allting sånt där. Så den kan de också liksom prata med mig så ser vi vad vi kan göra. Och ni som inte ser det här, gå in och kolla. In på YouTube. Ja, precis. Så att, det var väl min lilla New York-genomgång. Så vill du stänga boken? Yes, sista laget. Då har vi ju bara Boston kvar. Som var ett lag som hade väldigt höga förhoppningar på sig innan den här säsongen drog igång. De signade 3 toppspelare under free agency. De valde bra draft picks i draften. Bland annat Alina Müller som sagt kommer. Sophie Jake som sedan byttes bort till Minnesota. Och även svensken Emma Söderberg. Men inför den här säsongen så var den stora frågan. Det här laget som är så på papper. Hur löser de här på isen? Och det gick ju sådär till en början. De trodde det skulle gå bättre. Jag tror många trodde det skulle gå bättre. Men det började med en förlust. Sen så fick de 2 vinster. Men sen blev det 4 raka förluster. Så det gick kanske inte riktigt som de hade tänkt sig. Och nu i talande stund så har de 2 raka vinster. Men jag tror att både jag och många andra trodde att det skulle gå lite bättre för det här laget. Och spelarna som de signade under free agency, det var Hillary Knight som är en av USAs bästa spelare. Megan Keller och Erin Frankel som är deras målvakt då. Och många tänkte väl att Knight, men hon blir den här toppstjärnan. Men hon har bara gjort 2 mål och 2 assist på de här senaste 12 matcherna. Så det har vi inte riktigt gått som de planerade. Vad tror du att det kan bero på? Alltså jag vet faktiskt inte. Men jag tror det kan ha varit, och det känns som att samma sak med Kanadas toppspelare i landslaget, att det blir en helt annan liksom dynamik. Ja. Med liksom att nu är det ett lag, det är inte liksom samma tjejer som man har tävlat med hela sitt liv i landslagen, att det blir liksom man har en annan roll i gruppen och det är så här, hur löser jag det här typ. Så det tror jag kan vara en anledning varför det har gått lite sämre för vissa som ska vara de här toppstjärnorna. Och nu är det ju ett helt annat lag förvisso, men sen har ju Boston då varit förknippat med
med framgåång liksom med dam och kusiner i den här i NWHL som föranledde då, så vann de ju ändå 3 gånger. Så att, pressen ligger ju på dem. Ja, precis. Trots att det är liksom något helt annat som har varit innan. Och de har ju ändå också varit inne och agerat ju. Nu gissar jag bara, men jag antar att det var de som var lite initiativtagare till den här traden som skedde när de ville byta till sig Tapani för att få in lite mer erfarenhet. De tradade ändå bort en väldigt lovande ung spelare mot Tapani som är erfaren och har ju börjat spela med Hillary Knight direkt också. Skapat lite grann kanske, men... Ja, men just det här med att det har varit väldigt många storstjärnor som har levererat as advertised här i början på säsongen, men man förväntar sig verkligen mer av Hillary Knight. Men kanske har hon då ännu mer draghjälp nu då att kickstarta sin säsong. För hon har ju åtminstone inte tidigare, hon har ju inte visat att hon håller på sakta ner den, fast hon har fyllt 34. Så att jag tror nog fortfarande hon kan hitta tillbaka till sin gamla dominans. Ja. Och så är det är alltid någon som kommer inte riktigt känna sig som hemma. Exakt. Varje säsong är det ju så att nej, vi bara hoppas att hon hittar det till slut. Ja. Nej, men sen då varför man ska hålla på Boston. Som sagt så finns ju Emma Söderberg i laget, men de har ju även en till svensk som kanske inte lika många vet om, och det är assisterande tränare Pernilla Wimberg som är första assisterande kvinnliga tränare för PWHL. Hon har tidigare varit assisterande förbundskapten för U18 damlandslaget och även expertkommentator för SDHL-sändningarna i TV4. Så hon har ju varit med och också spelat själv. Så hon har ju varit med och hon har ju koll på damhockey. Så sagt, så 2 svenska i laget, och sen så har ju också Boston en väldigt stor kultur. Själv så ska jag ärligt säga, jag är ju inte ett stort fan av Boston Bruins, så det är lite svårt att vara fan av Boston här också. Ja, men det behöver inte vara. Men jag tycker ändå med 2 svenska laget så ska man ha ett litet extra öga på dem. Absolut. Ja. Det hade varit intressant om du hade behövt sälja in både Boston och Toronto här i jag fick nöja mig med Boston. Ja. Toronto, det kommer nog inte gå, men Boston kunde jag ändå. Absolut. Vad tror du att de skulle kunna spetsa till sitt namn med då? Alltså det här med att komma på namn har jag märkt inte min starka grej. Jag verkligen kollade runt och så bara, okej, vad finns förknippat med Boston? Allt möjligt typ. Och sen så tror jag sökte på så Boston synonymer typ. Och fick upp ett smeknamn för staden. Som, alltså antingen går det eller går det inte alls. Det är verkligen så 50-50. För Boston kallas också för Beantown. Så Boston Beatowns. Eller bara Boston Beantown. Någonting sånt i den stilen. Jag vet inte exakt. Hade det funkat med beanies? Eller hade det varit jättekonstigt också? Hade kanske funkat, men det blir mer som mössor. Eftersom att beanies är... Låter lite för lekfullt eller barnsligt nästan. Det blir nästan så här... Ja, det blir... Men någonting i den stilen kanske. Jag har inte något slutgiltigt namn. Nej, men det är något att jobba vidare på i alla fall. Ja, men vi får lägga fram de här förslagen, och som sagt, vi kan nog säkert vara ganska generösa när det gäller på commissions och så. Ja, förhandlingarna kanske inte blir stenhårda. Nej. Eller ganska hårda, men inte... Vi kanske kan få lite expressleverans på de här tröjorna. Så. Ja, precis. Det skulle vi göras med. Ja, men så det är väl också lite då om Boston. Och vi har ju alla också pratat lite om... Eller tagit fram predictions. Kommer inte gå in på riktigt ännu. Nej. Men eftersom att vi pratade om... Boston. Så har vi faktiskt med oss en spelare på länk som jag sa innan. Så ska vi bara klippa över till det. Yes, vi tar och välkomnar Alina Müller alldeles strax. Yes. We're happy to have Boston's top player, the 5-time Patty Kazmaier nominee for the best college player, the 3-time Swiss Ice Hockey Woman of the Year, the youngest player in Olympic history to win a medal, and the 3rd overall pick in the inaugural PWHL draft. Alina Müller, welcome to She Shoots, She Scores podcast. Welcome. Thank you for having me. How was that introduction, do you think? Yeah, pretty good. I don't hear that a lot, so sometimes it's nice to hear. Yeah, just Thank you. a small reminder. What are you doing right now?
I'm in Boston. Yeah, we just got back from practice. A regular day. We were just on the road yesterday in Minnesota. Played a game and won, and got back last night and had an easy day this morning. So I just got back to my room. Yeah. Well, before we start, I'm just so curious. I really like the sponsored walk-ins to all the games. Like, what's that like? What's your thoughts on it? Yeah, I think it's good for us since we are all wearing a cage on the ice and people don't really get to see our faces or get to know us. Yeah, aside from being on the ice. So I think it's good for the fans and the people following us to see, yeah, what we look like off the ice. And some players really take a lot of pride in it and try to go all out. And yeah, try to go fancy. I don't mind it. I like to dress nicely, but I'm not the best dressed out Are you there. more of a suit person or more casual, or how do you like to mix it up? It's pretty cool that nowadays you can wear a lot of casual stuff and sneakers, but Yeah. still make it look yeah, business casually. So I think something in between. Yeah, that's good. Always stay in between, you know. Yeah. So you want to keep on? Yeah, I would just, start. Like we mentioned, you've done a lot in your career so far and you're still really young. How would you describe your career so far? Yeah, very steep upwards. I'm very thankful and lucky so far with how it has been going. Yeah, I grew up in Switzerland playing with boys. There was no women's hockey really around. So I just, yeah, played with boys, and I realized, or people realized pretty soon that I'm pretty talented, and so I just kept going. I always had a lot of fun playing, and then, yeah, university NCAA hockey got brought to my attention, and I for the first time realized that, yeah, women can also be treated very professionally and can have, yeah, the same standard as the guys. And yeah, NCAA hockey is so awesome. And at the same time, going to school, get a degree, it was just perfect. So I definitely wanted to make that step to go overseas. And yeah, since then I stayed here. The way they carry hockey here is pretty amazing, and being a part of it, and now with this new league, yeah, if somebody told me that my first job out of college would be a professional hockey player, I definitely wouldn't have believed it. So I'm just very happy, try to earn it every day, and yeah, be thankful for everybody that brought me here. Has the pathway in Switzerland improved at all since you came up through the ranks? Yeah, it's slowly getting better for sure. We have a lot more talent, young players that play the game. Definitely still not enough women playing hockey. I think, yeah, it's similar in Sweden. In the national team is really good. But then, yeah, there you have 12, 13 teams in the league. I'm not that much women playing hockey, so the level can't be super high. I think it's great that here we start with 6 teams and have the best players here, and a really good level of hockey. And I hope from here on it's just gonna go upwards, even, yeah, all over Europe, all over the world. It's pretty cool to be, yeah, one of the trailblazers, or one of the first ones being able to be a pro athlete at this sport. So I hope many more people, even from Switzerland, Sweden, or all over the world, can experience that eventually. How does it feel, first of all, how does it feel to be one of the first Europeans in this league? And when do you think we'll be seeing more Europeans come into the PWHL? Yeah, it's a big honor. I mean, definitely was an advantage for me that I played NCAA. I was already here in the U.S. They got to see me playing hockey in the States as well as internationally with the Swiss team, and I'm really honored to be one of a few Europeans so far. But I know
even next year, I'm sure a lot of players from Finland, Sweden, the Czech, even Switzerland are gonna make their way over here. In the end, they don't care where you're from. Just if you're one of the best playing hockey, you deserve a spot here. I for sure hope there's many more European players coming over here. It's definitely a smaller ice too. The game is a little different than on the big ice in Europe. It's very physical, very fast. So for sure it takes some time to adapt. Even for the best Europeans. And what do you make of the start of the season? If you could describe the type of play a bit further, maybe. Yeah, I think it was new for everybody, of course, and every team got really mixed up with new players. Not a lot of people have played with each other before, but yeah, the level of skill we have on our team or in the whole league is unbelievable. So many great hockey players. They can all skate, shoot, pass. It's pretty unreal, and the feedback we've gotten so far, people really like the physicality of the game. The refs really let us play along the boards, and it's a tough game, very fast. And one thing I noticed, it's really hard to score goals. The defensemen are really good on their feet, all very strong, and then unbelievable goalies. I think every team, the best goalies. I think women's hockey has better goalies than men's hockey compared. Why do you think that is? Always had even on our national team always, or anywhere in the world, the goalies in women's hockey are really strong. So it has been really hard to score goals, I think, for everybody. It's cool. It's a big challenge, and our team so far is doing pretty good. Are you surprised by how the game is played now? You mentioned the physicality, but also the goal scoring. Are you surprised by how difficult it actually is to face the best women in the world each night? I wouldn't say I'm surprised. It's pretty much just, it's really cool that it's actually happening. I mean, we were hoping it's going to look like that. But there was never a time where, the best players would face each other, except, if you play on the national team, maybe USA against Canada, but they know each other so well. So now you just get everybody mixed, and have like the best player at each position, with different qualities. And it's not a surprise to me, but it's just really cool that it all came together like that from the start. You kind of mentioned it before, but how has it been going from playing against all these players in your, different national teams to now playing on the same team together? How's that change been for you? Well, for me, it's amazing since we are one of the smaller nations, and always have a tough time playing against USA, Canada, Finland. It's just really cool and fun to now play alongside some of these players and play with the puck with these players and not only trying to defend them. Unbelievable. Just seeing what they do every day, how they treat their body, what works for them, the skills they do daily. I think, every team does it differently. Every nation does it differently. So just getting that mix and see what other nations have done, other players have done, is really cool to learn from and see. What have you learned most with playing with these other athletes now during the last 6 months, or like for as long as you've been? I would say just the competitiveness super high, like in whatever they do. I would say I am a really competitive player, but on other teams who were always around some players that weren't as competitive, and now all the 25 players hate to lose. Every battle matters in practice everywhere. I think just that mindset
just having that mindset every day, and you can see how much better everybody, or how much we improve, even as a team, week by week, by just the physicality and competitiveness in practice. Yeah, I'm a bit curious. If we go back to when the whole PWHL started, because you signed with Boston before the PWHL started, right? Yes, there was the PHF and Yeah. the PWHPA. Yeah, and then your contract got terminated because of so the PWHL could start, right? Exactly. So basically, the PWHPA bought the PHF. Yeah. So the PHF got dissolved, and all the contracts got terminated or voided. So yeah, definitely. What was that like? Yeah, it was a crazy time. I mean, I was lucky that I was finishing up college. So I was still in school during that time, and Boston Pro with the PHF with Boston Pride. Yeah, but I always said I only believe it once I stand on the ice with them, once I have the money in my bank account, just stuff like that. We know it from women's hockey that, yeah, it's tough to plan ahead or to believe everything everybody says. Unfortunately, we have had enough moments where we got disappointed or people didn't do what they actually said they were gonna do. So I was, looking forward. I was like, okay, if it's not going to happen, I can always go home. I have my parents supporting me. I can always go back to Switzerland, play there, or even make my way to Sweden. So I was like, okay, if it works out, great. If not, I'm lucky I have a backup plan. And then all of a sudden we heard, the news. We were actually on a Zoom call, like everybody that had a contract with the PHF. Hopped on a Zoom call one evening, and we heard the great news that there was going to be one league with the best players. Not many details. We didn't know if there's going to be a draft, like how it's going to work with players. Yeah, in the both leagues, players in college, just there was a lot of uncertainty. Last summer for sure. I was lucky I had an agent doing a great job with me, having like the conversations, and I didn't really have to worry about anything. And then, I mean, I was super excited for sure. For some players, it was tough. They had a contract with one of the leagues, but now the team's going back to 6 teams only. So half the players that had a contract before were not going to get one. It was definitely some friends went through tough times, and I feel really sorry for them, but that's what everybody wanted, one league. It's gonna be the best thing that could have happened to women's hockey. And you've been in Boston for so long. Were you worried that you would go somewhere else? Yeah, for sure. I had no idea if I can stay in Boston. The team, the GM Danielle Marmer, she reached out to me pretty early on, saying they were really interested, but they have to wait for the draft lottery and see like at what place they will be able to select the player. I was really lucky that Boston was number 3. I also have heard from other teams that they wanted me to. It was a very exciting day for sure at the draft. I had no idea really where I'm gonna end up, but that was just even better than I could have ever imagined to be back in Boston. Just being around people I already knew, and I love this city. I feel home here, and it's a great sports city, so even cooler that I could stay here. But I think all the other markets, all the 5 markets, are doing great too. So people are happy anywhere they are. So what do you do when you're not at the rink in Boston? What do you do in your spare time? We try to cook
a lot. I have a roommate here. She's on the team too. Kami Kronish. Yeah, we try to relax. It's tough. We travel a lot. It's definitely a new life for all of us. Taking flights, playing 3-4 times a week. It's super fun. Basically, when we're home, we try to relax, cook, hang out together, watch some NHL, watch hockey. Not much. Yeah, that's good. Yeah. And where in Boston are you staying? We are a little west of the city, 20 minutes west of the city. It's like 20 minutes to downtown. It's a quieter area, super nice. Some like river and green area around here too to just go outside. I'm still European in that way to not take the car everywhere. That's I nice. think the Americans just they take the car for like even a 5-minute walk, and I still hope I can keep my European flair to take the bike or just walk around, and it's cool in that area here we can do that. Because I mean, there's been a lot of talk before the season that the team that is going to be the most successful are the teams that will be like find the chemistry fast. Like, are you all guys living together, or how do you do to really find that proper team feeling? I think a bunch are living together. There's a couple, maybe one house is 4 players, and then another one 2 or 3, and a couple more 2 or 3, and then some live alone. So it's mostly at the rink. I mean, we see each other every day, and at the rink, and then we do stuff sometimes in the evening together. Hang out at somebody's room, watch the other women's games or something else, and we're on the road a lot, so on the bus or at the airport we spend a lot of time together, get to know each other. We have a really great team, great people. They're all super fun to be around, and super comfortable to be around. So far, we're just still trying to get to know each other, build chemistry in the lines, on the ice. But as you said, also building chemistry off the ice and feel like a family. Yeah, you kind of mentioned before, but you said it's been a big lifestyle change now coming into a professional league. How has that been for you? I always did something else than hockey, besides hockey. Always went to school, and I always enjoyed going to school. I enjoyed studying, learning new stuff. But it's also really nice to not worry about anything else right now than playing hockey. I'm really enjoying it. The transition has honestly been super smooth. I didn't know if I was gonna miss going to school or miss doing something else. But no, so far I just love to go to the rink, see the girls play hockey, and then actually have time to recover and sleep well, and not having to sit down and study afterwards. It's super nice, and I'm enjoying it. I really didn't know how much I'm gonna miss going to school or doing something, but right now I'm fully committed to hockey, and I love it. And a lot of experts held you as one of the favorites going into this inaugural season. Did you agree with that predictions, or are those fair expectations, do you think? I mean, I feel honored. It's nice that people are talking about me. I think, I like to have that pressure. I like when people want to watch me, want to see something from me. But otherwise, I lean on my teammates. It's 5 players out there. Nobody, especially in this league, can do it alone. So I just try to have fun with my teammates, and I know if I have fun
my plays are gonna be good anyway. So far, yeah, it's going okay. I think, yeah, I as I said before, I wish I can score a little more. That's my job as a forward for sure. But otherwise, yeah, it's going well. I'm doing the right things on the ice. I feel good. I can play the way I hoped I will be playing. But yeah, as I said, alongside all these great players, it's pretty easy to look good. And will we see Boston in the playoffs this season? Hopefully, yes. Yeah, the standings are really close. This season is really short, so every game matters, every point matters, and with the 3-point system, it obviously, yeah, sometimes it looks like you're last, and then you win 2 games, and you're all of a sudden in first place again. So, yeah, again, every night matters. So we're not trying to look too much on the standings or the points or anything. As long as we win games, we're in good shape. So we just, yeah, try to keep winning. But I know everybody else wants to. So it's a really competitive league, and it's awesome. And we just reached the halftime mark of the season. How would you summarize, how it's been for you in Boston, the whole team? How would you summarize the first half of the season? A lot of ups and downs. We also went through a stretch where we had like 4 losses in a row, I think, a little slump, and it was good to face that adversity, to grow together as a team. I think, in the end, that's gonna benefit you more towards the end of the season than if you run through a season and winning every game. We went through some tougher times. The coaching staff is preparing us for every game really well. They're doing a great job. I like their style of coaching. They're trying to switch the lines a lot. Like if it's not working, they go with the next one, next player, next line. So, you have to bring your best game every night. Otherwise, you're not in the lineup or not in the line you wish to be. But yeah, otherwise our team has been great, staying together. We all really like this experience, and then we'll do the best we can every day. And probably all journalists have been talking about the names and everything. What's it like to play for a team that doesn't have a official name yet? Honestly, it doesn't bother us much at all. I think that's more, for the journalists, for the fans, an issue. I think they want to be able to identify with the team. They want to be able to wear the brands, the apparel. So we hope that, the names, we're gonna have names soon, and people can cheer for us and our names. But right now, we really don't care. So you don't have any really suggestions yourself? No, I think there are some crazy ones in the internet, so I leave it up to these people. I think the Boston Wickets was one of the initial ideas. I really don't care. I just want to play here, and it doesn't matter what we're called. Mm-hmm. How has it been playing in Boston, and how would you describe the fan base that you guys have built? Yeah, it's amazing. It's a sports city. The people here love sports, no matter what kind. Obviously, the Bruins are doing super well again, and TD Garden is amazing, and we hope to maybe one day play there too. We play a little north in Lowell. It's like a university rink, men's university rink. Mm-hmm. Capacity of about 6,500 seats. And so far we have like a 4,000 average. So honestly, super surprising. Since it is a little out of the city, still people, wanna watch us, coming families. It's super fun to play in front of so many people. Definitely not used to that. In general, the turnout
in all the cities has been really amazing, and especially in Canada. The Canadians are hockey crazy, and yeah, almost every game is sold out. So anywhere we play, it's an absolute blast to see so many people in the stands wanting to watch our game. It's definitely different playing in front of so many fans than back home or in college in front of a couple hundred spectators. So it's really cool. Yeah, we've been talking about the spectators quite a bit here. What do you think would be proper expectations to have on like facilities, and where should you play, what type of arenas and so on? What do you think should be reasonable? Yeah, I think people always want to have access to a building in an easy way. Of course, yeah, a lot of Americans come by car. They use the car, as I said before. So parking is a big topic too. Has to have a lot of parking in the area around the rink, or even at the rink. But then Boston is a really international and young population city. A lot of schools, a lot of workers, business, and most of them use public transport too, the T or the train. So it would definitely be really awesome if it's also accessible by public transport. Then we would get, I think, a lot more students, just people working at a college or anything like that. I think right now we mostly get families and just people that have a car. So we hope to play somewhere closer to the city soon, because if you see the other markets like Ottawa, Montreal, they play right by the city, and they have sold out crowds almost every night. Same with Toronto, it's right downtown. Minnesota with the NHL Stadium XL Energy Center. We just played there 2 days ago, and 10,000 people. It was unbelievable. Great stadium. I think if you can fill an NHL stadium, why not? But I think in the most markets, something around 7,000-8,000 would be perfect. And I understand you love that you can keep your focus on purely the hockey side. So I almost want to apologize in advance, but we're making you talk about attendance numbers and such. What do you make of the fact that not only do you have to be a professional athlete and obviously very skilled at that, but a lot of female athletes are expected to be advocates of their sport and have to take so much into consideration? Yes, I think I'm still pretty young, just got out of college, so I can still hide a little bit from that role, but I'm definitely aware that we have a lot of power. We have a voice we can use, and I mean, social media, internet platform grows every year, and it's just part of sports now that you share your daily life with the fans, with the people that love the sport. So it's part of it. I think it's something we all have to learn, and sometimes not easy to operate and know what to do. But again, it's cool that we are not individual athletes. We have a whole team behind us. We have players from all ages. I try to learn from them. I mean, we have our captain Hillary Knight. She's the icon, the GOAT of USA hockey. And she has a big responsibility. She gets recognized everywhere she goes. You need to be careful what you do, what you say, how you act, who you represent. We're aware of it, and it's super cool. And I think if we can somehow positively impact
anybody in this world or any kind of movement we will do if we can do that. But yeah, it's also cool that right now we can just play hockey and know that people like what we do on the ice. So do you find any enjoyment in that at all? What do you think of that type of questions? Yeah. Again, I will definitely do it if I can, or if I see a platform I can use and impact and have an impact on people. I think very important is to educate yourself on whatever you try to do. Yeah, I want to be best informed about any topic I want to support or maybe be against. So yeah, I think sometimes you just do that a little too quickly and then maybe not think about it too much. So yeah, whenever I eventually be in that situation, I want to be informed and make sure, yeah, I really support what I say. I don't know if we discussed how much time you have today, but I guess maybe we can do a couple more questions. I would like to ask if you could steal a particular skill from a player in the PWHL, what would you pick and from whom? That's a cool question. Well, my favorite player is Marie-Philippe Poulin from Canada. She plays on Montreal. Honestly, everything she does is pretty amazing, but I think her shot, her ability to release the puck very quickly, like a man, it's unbelievable. Yeah, and just the way she is as a teammate, super respectful, and yeah, super nice, a great leader. So if I had one quality she has, I would be pretty happy. Yeah. Do you have any more questions? I think so. But aside from Poulin, is there any other opponent that you find especially tough to play against? You mentioned how strong the defenders are in this league. Yeah, Renata Fast, somebody that pops into my mind. She plays for Toronto. Probably the best defenseman out there besides Megan Keller. She's on our team. She's very tall, moves around well. Yeah, unbelievable player. But I think, yeah, the quickness of Renata Fast, yeah, she's super strong and fast, as her name says. But yeah, she's a very hard player to go around or make her get out of position. It's pretty hard. Yeah, and yeah, you just mentioned in the beginning that when the league started that you've been promised a lot of times that it's gonna work now. Now when you played the half season, how do you look at the future with this league? Very promising, yes. And I've talked to a lot of players that have gone through many other leagues, like the older players, like Hillary Knight, and yeah, they think this is the right way to go. Yeah, the right people are at the right positions. Yeah, they take really good care of us and want us to succeed and want women's hockey to succeed. So far, very promising, and we really all believe that it's only gonna go upwards from here. Eventually, gonna expand to more teams, more cities. Yeah, it's gonna be great. In like 5-10 years, this league is really gonna take off. So I think we're all pretty confident and safe that this league is gonna turn out really well. Mm-hmm. You kind of mentioned it before, but as a European, how do you think this league will help women's hockey in Europe? I mean, most importantly, it's just to see that there is something after high school or college or whatever it is. I think that if
if you're good at the sport, if you're playing, you love it, you're good at it, you can eventually do it as your job. That hasn't been, possible before, especially for Europeans. So I think having that in mind will change the mindset of so many young players and will raise the level so much. And then hopefully just the level in general, even internationally, hopefully it's going to elevate. People coming here, playing every day at such a high level will make you and everybody around you better. And you don't have to go make phone calls to get into a gym or find ice or anything like that. You can actually, you have everything at one point. You can get better every day, and it's gonna, even show on the international level for sure. Mm-hmm. Yeah, with the attention and the big crowds, I mean, you see in Toronto with all the season tickets being sold even before the season started, you wonder why it hasn't happened sooner. It's kind of obvious that it has been in demand. Yeah, it's a really good question. I think, it was a lot about money. With the Mark Walter group stepping in, Billie Jean King stepping in, and basically funding this whole league as a start. I think it just needed somebody like them to get the ball rolling, because it's super expensive, not only to pay the players, but just the traveling, the daily life of the ice and the food and the staff, and it's unbelievable how much money has to put into such a league, especially in such a big country. So I think it was mostly a money question. And I mean, people were always supporting women's hockey, especially every 4 years at the Olympic level or even at Worlds, because that was great hockey to watch. But I think since it was so spread out all the time, the level of hockey wasn't at their best whenever people went to watch at their local rink. So they weren't the best women's hockey player at one spot. But now, they can see that we are athletes too. We can play hockey, and it's also very accessible. The broadcast now, it's very easy to watch all the games if you're in the same time zone, of course. But all over the world now with the YouTube link. Happy my parents can watch it too, and stuff like that. So that's a big change too. And obviously this is new for all of us, a new league, and obviously with team sports, fans are a big part of it, and the rivalries that are forged eventually. Aside from you being on the team, why should our listeners cheer for Boston in the PWHL? I think we are the most diverse team. It's pretty amazing. We have a Finnish player, Austrian player, Swedish goalie with Emma Söderberg, and then me from Switzerland, and then we have Canadians, Americans, and we get supported really well from all the Boston sports around. I think it's a very nostalgic city. It's cheering for Boston is something special in any sports they have, and we show passion every night. I think every market hockey team, women's hockey team right now, is worth cheering for. But we want to win championships in Boston, and hopefully you will be cheering for us. Mm-hmm. Nice. I have one final question. Yeah, go ahead. I'm just thinking that if there is a young women's hockey player watching this interview, if you could tell her one thing, what would that be? Always do it because you want to do it. My mom once told me if I ever said I don't want to go to the rink today, she would have dropped the whole project, like don't drive us to the rink anymore or don't let us play hockey anymore, because she just did it or sacrificed everything because my brother and I wanted to do it. And I didn't even know that. I mean, I was young. I don't know if I loved hockey when I was really young. I just
yeah, I always really liked it, and I still just love it. So just do it for yourself. Don't do it because anybody else wants you to play hockey or anything else. Really, it doesn't need to be hockey. So just having that joy and love for the sport or game you play, getting up every day and wanting to do it is the key to be successful and do it long term. Mm-hmm. Awesome. Well, thank you so much for coming on our podcast. It was a great time talking with you. And thank you so much for having me and giving me this platform. Obviously helps. Yeah. Do you have anything else that you would like to say or anything that we missed out on? No, I think we talked about everything, and I hope I said some good stuff. Yeah, I thought it was really interesting. Yeah, thank you so much, and good luck on the rest of this season. Thank you very much. Take care and have a good night. Yeah, bye. you too. Same to you. Vad tyckte ni om intervjun med Müller? Ja, men, väldigt vältalig. Och som sagt, vi pratar om mycket som inte har med liksom, själva det idrottsliga att göra. Men hon tar ju det bra och är ju van på att svara på sådana frågor. Tråkigt nog kanske. Men tycker att vi fick ju snacka en del hockey också. Det är väl det som är roligast. Ja, nej. Jag tycker att det är kul med allting sånt där runt omkring också. Och bara få höra lite vad de tycker och tänker. Få en person av hockeyspelaren. Ja, men just det här när allting är så nytt och men när det kommer till allting runt omkring, för de har inte fått det serverat på samma sätt innan och så här, vad de har för förväntningar och liksom hur det skulle kunna bli. Så jag tycker det är kul ändå att höra spelarna själva också, få prata lite om hela deras upplevelse kring det liksom. Jag tyckte hon men just där de pratade om att det är en stad med mycket liksom, lokal transport och sånt där, att men att få in en arena mitt i stan, det är väl rimligt för att kunna få upp åskådare och sånt där, så att men kul att höra hennes story bara. Men innan intervjun så gick vi igenom alla lagen och vi har även alla tippat hur tabellen kommer att sluta, vilka som möts i final och vem som kommer vinna den här första säsongen. Ja. Så ska vi bara dra vad man har gissat på. Ja. Eller vad man tror själv. Ja. Vill du, Viktor, börja? Yes. Det kanske folk har genomskådat redan, men jag har ju tippat Minnesota som slutsegrare av tabellen. Följda av då Montreal, så att de byter plats. Toronto 3, Boston 4, New York och Ottawa missar slutspel. Och det är ju då mina semifinaler, Minnesota mot Boston. Vi har Montreal mot Toronto. Så vi garanterar då ett kanadensiskt lag i final. Och där tror jag faktiskt att Toronto kommer klå Minnesota. Hur står sig din tabell, Manna? Väldigt likt. Det är några små. Jag har Montreal som vinnare. Följt av Minnesota. Sen Toronto och sen faktiskt New York på fjärdeplatsen. Knipper sista. Ja. Jag tror att de kommer hitta på något sätt ett väg upp. Och att mina två lag då, Boston och Ottawa, missar slutspelet. Sen tror jag på Minnesota-Toronto i en final. Där faktiskt, jag tror inte folk trodde om mig, men att Toronto tar hem det. Ja. Aha. Sen får man se, Toronto har inte jättemycket bra historik om man tänker herrhockeyn att ta sig förbi första rundan. Men jag tror ändå att här... Nu är det bara en runda att ta sig förbi. Men exakt. 2 då blir det väl. Ja. Men jag tror ändå de kan vinna faktiskt. Så det är that's my prediction. Ja, men jag har ju också satt Toronto som segrare för hela, så det är trippel Toronto. Och jag tror också att de kommer, eller jag tror att de har hittat någonting nu. De började knackigt, ha 5 raka. Kanske inte kommer gå lika smutt i resten, men jag tror att de kommer vara så pass, de har hittat det nu liksom. Och de kommer fortsätta köra på, och de kommer ta sig hela vägen upp och bli President's Trophy-vinnare, eller vad vi nu ska kalla det. Men att de vinner hela ligan och sen även slutspelet då. Och sen tror jag att serien kommer sluta som att det är Toronto, Montreal, Boston 3. Jag tror lite samma sak där. Att, jag hatar det starkt ord, men jag tycker inte om när experter sitter och bara
hyllar de bästa lagen som har bäst lag på pappret. Jag gillar när man tänker lite annorlunda och tar upp underdogs. Ändå gör jag samma sak och tror att de här topplagen som Boston, de kommer hitta någonting, de kommer klättra upp och ta sig förbi. Jag tror att Minnesota som kanske inte var lika toppetippade innan kommer tappa och åka ner, och att den här kemin som de har hittat när andra lag som hittar kemi kommer ikapp kommer de inte kunna hålla emot det. Och sen tror jag att New York och Ottawa också missar slutspel. Och så kommer det bli en drömfinal mellan Toronto och Montreal där Toronto till slut tar hem det. Så att en enig panel. Ja, så att, tråkigt. Vad händer om det inte blir som vi tror nu då? Blir det inte så. Det försvinner rätten att ha den här podcasten. Jaha, är det vi som ska kunna saker? Ja, nej, men experter har väl haft fel förr, så att, jag känner att det är ingen press överhuvudtaget. Ja. Kanske lite press som att vi gör våra predictions halvvägs in. Det är väl lite fusk, men det är som det är. Ja. Men jag känner ju lite ånger just nu då, att jag inte liksom körde på Homer-spåret och sa Minnesota hela vägen. Ja, det tycker jag man gjort. Sticka ut lite. Men så är det. Jag visste inte att ni skulle vara inne på samma bana. Nej. Men det var väl allt för dagens avsnitt. Ja. Ni får gärna komma in och bara tycka till om våra predictions. Exakt. Tycka till om våra lagnamn kanske. Ja. Och bara... Och dina loggor. Mina loggor. Och tycka till allmänt om podden, TikToksen och allt möjligt. Yes. Vi finns ju lite överallt. Och glöm inte, vi sa inte det förra avsnittet, men glöm inte att gärna ge oss 5 stjärnor på Spotify. Och även gilla och prenumerera på YouTube-kanalen. Ja. Om ni tycker att vi förtjänar 5 stjärnor. Ja, exakt. Ni behöver inte, men det skulle underlätta om ni gör det. Så får vi se vad vi tar oss an nästa vecka. Men det blir väl lite mer prat om ligan, eller om matcherna och lite recaps från veckan och sådär. Så hoppar vi in i vanligt körschema. Yes. Tack så mycket för att ni har kollat, så ses vi nästa vecka. Tack så mycket. Hej då. Hej. She's coming in close. She's looking around.